Nummer 15 i, eller 13 i diagnos 1. Ebba har ordinerat 400 milligram av läkemedel 3 gånger per dygn, så har vi 400 milligram. Multiplicerar med 3, det är 3 gånger per dygn, så har vi 1200 milligram per dygn den patienten har, ska ha, som Ebba ordineras då. Och har vi, hur länge räcker 30 tabletter? 30 tabletter med styrkan, vad säger jag, med styrkan 200 milligram per tablett. Så har vi 200 milligram per tablett då. Så har vi 6000 milligram. Så hur länge räcker till det? Så kan du väl dividera 6000 med 1200 eller 1200. Om vi tar bort två nollor där, så har vi 60, 12. Så om vi kan kanske förkorta det med 6. Med 6 har vi 10 och 2 och då 5 dygn. Så det räcker 5 dygn med den här 30 tabletter då, med styrkan 200 milligram per tablett.